Välkomna! Sparpodden avsnitt 272 med mig Alexander Gustafsson och med mig har jag Blekinges stolthet. Vår egen Sverigechef, Martin Ringberg. Ja, tack så mycket. Tack Alex! <laughs> Kul att jag får vara Blekinges stolthet också. Ja, men ja. det tycker jag. Ja. Det, det är liksom, ränderna går inte ur dig. Nej. Du har bott i Stockholm länge, men Blekinge-målet förblir. Det förblir. och Det är ju ett kärt samtalsämne det här att jag kommer från Blekinge. Ja. Men, och Det är helt okej, men jag har ju bott här nu... Ja, du, det måste ju vara 22 år när jag tänker efter. Men jag antar att det finns någon form av skillnad. De nere i Blekinge hör ju direkt att du har någon stockholmska. Ja. Så har jag själv i alla fall, när man kommer till Borås. Men Jag är ju i någonstans, någonstans i Ingemans land, för om jag kommer ner åt Blekinge och träffar gamla bekanta, så säger de känna stockholman och så tycker ja. de att jag har bytt dialekt. Och Om jag förklarar för en stockholmare eller vänner här uppe som är från Stockholm att ja, men folk tycker att jag pratar stockholmska, då, då skrattar de ju. <laughs> ganska men det, hårt. Inte, det finns ju ingen som kan tycka att du pratar stockholmska. Nej, precis. Det är kanske dialekter vi ska prata om i det här avsnittet. Om vi får tid över, för vi ska prata investeringar. Just det. Vi ska också prata lite aktielånprogram. Mm. Jag tänker att vi kan hoppa rakt in i det. Ja. För det här är ju kanske en del då som har missat. Uppfräschar vi eller mm. berättar vi? Vi lanserade ju i slutet på förra året någonting som vi kallar för aktielånprogrammet. Yep. Vilket kort och gott innebär ju egentligen att du som kund hos Nordnet kan få dina aktier utlånade mm. utan någon egentligen större krav på ansträngning. Mm. Och sen då får du en liten ränta. Mm. Och det som just nu då är så kul, mm. det är för att nu gör vi första utbetalningen. Ja. Och det här funkar ju. Ja. Det är ju en hel del som jag har sett på Twitter, Amen. och även på Shareville har jag sett några ja. som har skrivit att nu har de här första kronorna Amen. börjat trilla in. Fortfarande ganska liten slant, ja. men jag tänker så här, allting är ju bättre än ingenting. Alla bäckar små var det ju någon som sa va? Någonting i den stilen. Ja. Nej, men he Helt riktigt. Det är, det är ju superroligt att se att det fungerar. Och Mottagandet var jättepositivt när vi lanserade och nu när första utbetalningen kommer så är den ännu mer positiv. Eh, och, och Även om några av... Jag har varit inne och sett några sådana här kommentarer också. Och, och, ja, någon som har fått 15 spänn och någon som har fått 30 kronor. Och sådär, men man liksom bara... Ja, det är ett litet belopp. Men det funkar ju och ja, jag hade precis. inte förväntat mig de här pengarna. Det är ju och det är därför det är ganska intressant ur investeringshänseende. Det här liksom bara läggs på. Mm. Uh, så Om vi ska förklara aktielånprogrammet i liksom korthet så innebär det ju att har du aktier på din kapitalförsäkring mm. så ställs de till förfogande för utlåning. Ja. Men det betyder ju inte att de alltid kommer att lånas ut, eller hur? Nej, precis. Utan aktier Lånemarknaden handlar ju, som alla andra marknader, om utbud och efterfrågan. Och Det finns ju många tillfällen när det inte finns någon efterfrågan på att låna ut en viss aktie. Och det finns ju tillfällen när det är en jättestor efterfrågan på att, låna ut, eller att få låna en, en, en viss aktie. Så det där varierar ju över tiden, men därmed så finns det ju då en prissättning på den här marknaden. Det vill säga, hur många procent är jag villig att betala dig i ränta om jag får låna dina aktier? Och Då varierar det ju som sagt över tiden, så att det är ju svårt att här och nu sitta och säga, så här mycket kommer man att få. Äh, och Det är ju en sån vanlig fråga vi har fått, hur mycket man förväntar sig i ränta. Och Enkelt när man förklarar det, så är det ju så här, det finns ju ett större, en större efterfrågan på aktier där man har en negativ syn. då. Ja. För Det är ju det det handlar om, blankning. Mm. Folk som tror negativt om bolaget vill ju försöka få aktier för att spekulera på nedgång. Och blanka. Och blanka. Uh, Och blanka. det är ju för att de tror att bolaget går dåligt och sen en del har ju en sån här... När det har gått väldigt, väldigt bra så tror de att det finns någon form av mm. liksom, bounce back-effekt. Mm. Och Då kan det också öka efterfrågan. Ja. Men räntan... Man, man kan väl också säga att ja, det är ju en av anledningarna till varför du vill låna en aktie. Ja. Sen så finns det ju andra typer av sammanhang där du behöver låna aktier. Och det är ju när du ska konstruera en, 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 någon typ av finansiell produkt, vad nu må det nu månde vara. Alltså en strukturerad såna hävstångsprodukt. Ja, men alla, bull, bear. Alla de här har ju olika typer av såna här inslag i sig. Ja. finns också liksom en, en marknad där, men ja, det är väldigt många som gör det för att antingen balansera sin portfölj eller stora institutioner, eller vilka nu är, hedgefonder, vad nu är, som vill balansera på något sätt skapa ett skydd. Eller för den delen helt enkelt bara spekulera i en nedgång. Ja. Mm. Ja, men det du egentligen försöker här nu är ju att nyansera bilden lite med aktielån. Mm. Uh, för det man som privatsparare direkt tänker på när man hör blankning ja. är ju... De otyg. Här liksom, ja men otyg, obskyra hedgefonder någonstans i ja. New York som sitter där och, och... Pressar ner kurser. Pressar ner kurser. Och sen dricker massa champagne. Ja. Uh, och Det är ju inte riktigt liksom, verkligheten. Men man behöver också ha en förståelse för blankare som funktion i marknaden. Mm. För de kan ju trycka ner kursen, inte ur ett manipulativt syfte, men ur liksom, konkret, de tror inte att det här är fair price. Yep. Och Marknaden är ju biased mot köpsidan i form av att det är enklare att köpa en aktie än att sälja någonting mm. som du inte äger. Ja. Så blankning har ju alltid varit eh, lite svårare att göra. För det finns inte tillgängligt aktier att låna. Nej, precis. Så En sån här produkt ökar ju möjligheten för blankning i marknaden och därmed också möjligheten till en mer fair-price. Ja. För eh, en blankare som säljer aktier den inte har mm. genom att låna på sig. Ja, det skapar ju ett säljtryck i kursen. Ja. Det... Eh, och, och därmed kan det ju få aktien att gå ner. Men om marknaden då är rationell och tror att det här bolaget är ju faktiskt värt så mycket som aktien är prissatt i, ja, men då kommer ju någon på andra sidan stå och köpa. Mm. Och se till så att, jo men vänta nu, det här är ju faktiskt värt priset. Ja, men så blankarna fyller ju en väldigt bra funktion ja, de fyller i form absolut. att effektivisera marknaden. Precis, du får en effektivare marknad när den här funktionen mm. finns där. Och, och Det du beskriver är ju också ett sätt att faktiskt... Du undviker ju du undviker prisbubblor på det sättet, ja. att om det finns någon som faktiskt sitter på andra sidan med någon slags hur säger vi, rationellt tänkande. Inte för att de andra inte är rationella i det, men, men liksom det finns någon som... Ja, men nu är den här alldeles överköpt. Den är inte ja. värd de här pengarna. Jag tror inte på det. Ja, men då, kanske det kom, då kommer det ett tryck på den på något sätt. och Det ja. kan vara just det här blankningstrycket. Och det betyder ju att du får ju ett bättre pris, ja. för den här, ett, ett rättvisande pris. Eh, vilket gör att du får en effektivare marknad. Det, ja. det, det spär ju också på just spreaden. Det eh, blir ju liksom tajtare och, och bättre du får en bättre omsättning i den aktien. Eh, och och det, Precis, spread då är ju skillnaden mellan köp ja. och sälj. För en del lite mindre bolag är ju antalet som handlas över en dag ganska få. Ja. Och Ibland liksom obefintlig. Mm. Och Då kan ju skillnaden i, i köp och säljkurs bli ganska stor. Mm. Så det här är ju också en förhoppning att, eller blankning, eh, teorin är ju i alla fall att prissättningen blir mer effektiv. Precis. Men Jag, jag tycker ändå att det är relevant att man ställer de här frågorna och diskuterar det, för det är inte helt klart. Nej. Eh, liksom alla har inte helt klart för sig blankning. Nej. Eh, och Det är ju faktiskt så att i en del länder så är blankning till och med mer eller mindre otillåtet. Men i Sverige så är ju faktiskt blankning tillåtet. Mm. Och Teorin är ju ändå att det medför en mer effektivare prissättning. Mm. Och det är egentligen vad vi alla vill ha på börsen. Ja. Även om det kanske känns nice när man sitter där och äger någonting och det bara rusar. Mm. Men väldigt ofta när vi ser de här spekulationsbubblorna mm. som faktiskt uppstår. Mm. Och jag kanske nästan skulle vilja hävda att de uppstått oftare de här senare åren. Sådana här mikrobubblor som eh, Midsona, Svolder, Huvudstaden. Eh, det är ett gäng sådana illikvida aktier som bara tokrusat. Hade det funnits en effektivare utbud-efterfrågan där för blankning så hade det kanske kunnat stanna mm, någonstans japp. på vägen. Ja, absolut. Eh, för det är det är liksom, frånkopplades från, från de fundamentala värdena. Ja. Men, men jag fattar att man som eh, småsparare, privatsparare eh, runt om i landet inte har full förståelse för att det har inte varit så tillgängligt. Nej. Och då, eh, så man måste fortsätta prata och utbilda om det här. Ja men Precis, och då finns det ju ett resonemang kring ja. det som man kan föra med sig själv eller föra tillsammans med någon annan. Och liksom är ju liksom, Självklart så vill man att det man äger Mm. Att the sky is the limit, eller att man vill att det ska bli värt så mycket pengar som möjligt. Men det är ju då med betoning på att det ska vara värt så mycket ja. som möjligt baserat på, på, på någonting som liksom finns eller någonting som är fundamentalt. Eh, jag hade den här diskussionen med min svärfar just om det här. Mm. För liksom, min svärfar han är en traditionell aktieägare. Ja. Eh, han går på bolag, stämmer, och han älskar sina aktier eller som en eh, härlig kar. Ja, ja det, är han. det är han. Han har en fantastisk dotter också. tycker jag är trevligt. <laughs> men, nej, men när vi pratar om det där, då, så, så säger han att ja, det är ju ett jäkla otyg precis ja. så som det är lätt att liksom haspla ut sig. Och de, de är ju bara där för att trycka ner kurser. Och så. så hade vi just resonemanget som vi precis har haft här. Ja, ja. Du får en effektivare prissättning, etc. Etcetera, etcetera och när jag sa men om du direkt kan få tjäna pengar på det här. Då, alltså Om jag tror att... Nu, nu outar jag hans portfölj, men han har ju Aarhus Karlshamn, till exempel. Ja. Men, men om jag säger så här... Men du får 2,5 i ränta om jag får låna dina aktier. Du har fortfarande samma rättigheter. Mm. Men bara jag får låna dem så får du 2,5 procent. Ja, var en lite tveksam först. Ja, men du tänker ju sälja dem då sen och blanka dem. Ja. Det är mycket riktigt. Men ska du sälja dina aktier i måndag säger jag, eller inom ett halvår? Nej, nej. De har jag ju på lång, lång lång sikt. De tänker inte göra mig, av mig. Nej, men precis. Så Du har kvar dina aktier du har kvar dina rättigheter, men jag ger dig 2,5 extra. Ja. För det långsiktiga värdet, det du är ute efter med dina, med dina aktier det har du ju kvar, men jag ger dig 2,5 extra procent. Ja. Jag versus, min tro versus svärfars tro, uh, och han kan tjäna pengar på den. Han blir i princip en vinnare vad som än händer i det, för att han har bara kvar samma rättigheter, men uh, han får extra 2,5 procent. Jag kan göra rätt eller fel, naturligtvis, men förhoppningsvis, för hans skull, så... Uh, ja, på ett sätt så kvittar det nästan för att han tänker ha dem långsiktigt kvar. Ja, men han får ju utdelningen ja. och om nu aktien skulle då gå ner, mm. kan jag ju ta den där räntan och köpa lite mer aktier. Precis. Så har jag ju fått en liten vinst i, i, det, formet, i, den, i det formatet också. Helt riktigt. Och, och Det är ju det som är egentligen det här aktielånprogrammet, i nötskal. Mm. Har, har du dem i en kapitalförsäkring, så bara om det är någon som vill låna så finns de där tillgängliga. Ja. Och så erhåller man en liten ränta. Ja, helt rätt. Uh, och då ska det det vi ju säga att vi, vi lånar ju inte ut vilka aktier som helst, utan vi har ju olika typer av kriterier. De står ju mer om på hemsidan, men, men, men det ska ju vara någon... Alltså vi har ju en, hur likviden ska vara för det första, så att ja. vi inte liksom, äh, låna ut i princip någonting som är onoterat. Och som... Ja, blir det är ju en ganska stark kurseffekt. Helt riktigt, ja. Helt riktigt. Och sen är det ju så att vi ställer ju inte heller alla typer av aktier till förfogande i ett och samma bolag. Nej. Ja, och, och där finns det ju, om man ska vara helt transparent, så finns det ju ett incitament för Nordnet. Mm. För det är ju så att vi har en ganska fair modell. Vi, vi delar på den här räntan. Ja. Så Nordnet vill ju också att det ska bli en balans i den här utlåningen. Definitivt. För det är en intjäning för Nordnet, men likväl ska det vara en intjäning för kunden. Jajamän. Så som det ska vara i en bra affär. Ja. Nej, men Vi är ju helt transparenta med hur, hur den här intjäningen går ja. till. Eller hur, hur vi tillsammans med kunderna tjänar pengar. Ja. Och Det är inga större konstigheter med det där. Och det som är, jag tycker är ganska trevligt i kråksången, det är ju att det är en kapitalförsäkring. Ja. Så du har ju naturligt den här låga skatten, ja. precis som ett investeringssparkonto. Ja. Nu är den fastställd för året och det blir ju för 2019 0,45%. Schablonskatt på liksom värdet. Och den här lilla räntan sätts ju in varje kvartal ja. på din kapitalförsäkring. Ja. Eh, och Det är precis som en utdelning. Eh, så Den sätts in och, och det räknas inte som någon form av skattemässig insättning. Men det höjer ju värdet. Mm. Så skatten räknas ju genom vad är värdet vid årsskiftet inklusive alla insättningar över året. Helt och Där drar du en liten skattesats på. Ja. Eh, så det, liksom, Räntan är precis som en extra utdelning. Ja. Uh, som då kan dels parera den här skatten man betalar kvartalsvis. Och, och förhoppningsvis om man har en riktigt lönsam affär uh, kan det ju bli lite mer dessutom. Ja. Uh, men men det, är, uh, det är det som gör det så enkelt. Sen, alla vill inte låna ut sina aktier och, och det är helt okej. Okay. Då kan man ju alltid opta ur. Uh, och Då är det egentligen bara att höra av sig till Nordnet och säga att uh, så här, jag vill inte vara med i det här aktielånprogrammet. Precis. Antingen så gör man det via nätet eller så kan man ringa in, men det är ganska enkelt att följa de instruktionerna. Där. Digital sign och sen så ja. är man eh, frikopplad från programmet. För Varför vi har liksom... du skulle vilja det ja. vet jag inte, men, eh, men, ja, men man får det kan... så här respekt ja. för att en del verkligen inte vill. Ja, men exakt. Eh, är det någon som kanske har lite mer aktier i ett bolag, ja, men då kanske man vill undvika, eller vad det nu än må vara. Ja, ja. Så här, eh, anledningen är din egen. Mm. Men det är ändå så här, det är en ganska schysst produkt det här, som är egentligen ganska enkel att förstå. Men man behöver förklara den lite i form av att så här, okay, blankning, det är inte riktigt så farligt som en del kanske har känslan av. Mm. Och det är ju liksom definitivt lagligt. Bara för att en, en gång stänga den där blankningsdiskussionen. Ja. Om det är så att någon manipulerar ner kursen, då är ju det de facto olagligt. Precis. Och då har vi myndigheter som övervakar och vi har börsen som övervakar. Helt riktigt. Uh, och vi har en del som åker dit för det. Uh, så att det kommer inte ske någonting olagligt. Det som kommer ske är att det blir en effektivare marknad. Uh, och ditt, uh, äl din älsklingsaktie som kanske har frånkopplat sig det fundamentala värdet. Ja. Uh, kan ju då få, ha, få se kanske en lite mer Eh, rimlig värdering, för ja. att uttrycka det fint. Ja, men helt rätt. och Jag, jag, jag tycker att det är, det är väldigt väldigt sunt och det är någonting som gör ja. börsen gott och det är någonting som i slutändan gör oss småsparare gott. Ja. För du ska komma ihåg i en prisbubbla, när du får pr prisbubblor, det är ju att det är ju några stackare som är uppe och köper där på topparna. Ja, ja. Eh, och, och Det åker man ju dit på naturligtvis då, om, om, eh, när aktien sen faller tillbaka och du hade ju några, några exempel där. Ja. Nej, men så vi hoppas att det ska bli bra. Eh, men nu är det så här, nu har det faktiskt börjat betalas ut. Hur mycket betalas ut ungefär? Har vi någon koll på det? Ja, men Jag tror att det var strax under 500 000 som betalades ut som då har spridits på ganska många kunder. Men då ska vi komma ihåg att det är ju inte för hela Q4, Nej. utan det är ju i princip bara december månad. Just det, för eh, vi började rulla ut det här i slutet november. Någon. Ja, helt, ja. Riktigt, helt riktigt. Och Vi har inte gått riktigt på full eh, Full speta, Nej. brukar jag säga ibland. Kan man säga det i podden? Full Alltid, speta. Vi har inte gått på full speta äh, ännu, för att vi vill, eh, vi vill också se så att det här verkligen funkar ordentligt. Vi gjorde ju tester innan naturligtvis, ja. eh, men nu var det ju faktiskt på riktigt. Och, och det är våra kunder som liksom nu är med på riktigt, så att då vill vi verkligen försäkra oss om att det funkar bra. Ja. Och det har funkat alldeles utmärkt, ja. vilket är superroligt. Så att, att äga aktier i vår kapitalförsäkring ja, men det kommer att ge någon form av extra avkastning. Sen är det så här, Har du aktier i en kapitalförsäkring och inte får någon extra avkastning ja, då betyder det ju bara att du har köpt eller att du har, du, du, ditt innehav består av aktier som eh, inte är efterfrågade på mm. lånemarknaden. Och det kan ju vara positivt i sig det också. Ja, just det, för då finns det inga blankare där. <laughs> Nej, men precis. Då, då, då är de så starka uh, i sig aktierna, så att det är ingen som vill göra det här, förutom de som ah, kanske behöver konstruera ah, någonting. Ja, just det. Den är ju smart. Den är ju jättesmart. Ja. Uh, det är så att man är win-win-win, oavsett om man ser på det. Ja, uh, men det som också, jag vill bara säga det, det som är ja. häftigt, eller det som jag faktiskt är, jag och vi här på Nordnet, är, är, är väldigt stolta över, det är ju att, jag menar, Blankning, aktieutlåning, det är ju någonting som har förekommit länge och ja. det är ju en, en, en naturlig del av marknaden. 1400-talet, tror jag att det var, den första, de här ostindiska eller ist, ja, skeppen någonstans holländare, så var det någon som blankar ner den ena för att ta över den andras skepp. Ja, du, du ser, ja. 1400-talet. Ja, vad var, var skönt att jag inte sa att det har funnits de sista 40 åren. Ja. Eller det var jätteskönt. Ja. Uh, men inte säker på att det fungerade på samma effektiva <laughs> sätt, men nej. någonstans där. Men, men poängen är väl att alltså, i modern tid så är ju det här någonting som har varit väldigt svårt att komma åt för ja. privatpersoner. Och att jag har typ 100 000 i en aktie eller i några aktier eller vad det nu är, mm. är Det är svårt för mig att få dem utlånade. Men stora drakar, och pensionskassor eller fonder eller vad det nu är, ja, men de har ju kunnat utnyttja det här. Ja. Men hur mycket pengar de har tjänat på det, hur mycket som faktiskt kommer vad ska man säga, spararna till gagn, at the end of the day, till exempel en... Ja, men ta en, en... Ett försäkringsbolag, mm. alltså en pensionskassa. Hur mycket av när de lånar ut aktierna som de äger, hur mycket tillfaller bolagen? Hur mycket tillfaller spararna? Liksom? Mm. Förmodligen inte jättemycket. Jag ska inte spekulera i hur mycket, eh, hit eller dit, men det jag kan konstatera här är att det vi gör nu är att tagit någonting som har varit de här stora drakarna förunnat och en marknad som de har kunnat spela på. Och Nu har vi faktiskt tagit det till... Eh, vanliga konsumenter, eller ja. vanliga sparare som, som sparar i aktier i en, i, i en, i, inom en kapitalförsäkring. Och Det tycker jag är häftigt, att det där svåra komplexa har vi gjort till någonting enkelt som fler kan få gang för och som man faktiskt ser de där kronorna på kontot. Ja, verkligen. För nu, nu vet vi att det funkar på riktigt. Ja. Uh, det tog lite tid att bygga, men det var klart värt märker vi nu. Definitivt, och vi fick ju ett trevligt pris för det också. Just det, Privataffärer. Ja. Äh, årets sparinnovation. Yes. Så Det är ju otroligt kul att se att fler uppmärksammar det här och tycker att det är en bra sparprodukt. Ja. Äh, men nu är det ju så här, det är kapitalförsäkring. Jag själv har ju investeringssparkonto sedan tidigare, mm. äh, så vill man nyttja det här Ja, då får man ju sälja av i ett investeringssparkonto och sedan köpa tillbaka en kapitalförsäkring. Ja. Det går ju inte att flytta över. Nej. Uh, och en del kanske funderar på så det kommer det komma på investeringssparkonto. Ja. Uh, förmodligen inte. Uh, och jag tror nästan att det inte kommer kunna göra det. För jag har för mig att det var några legala anledningar. Uh, för det är ju det, det som är det fina med en kapitalförsäkring. Nordnet pension är ju den juridiska ägaren. Helt riktigt. Så då är det mycket enklare att göra någonting så här. Ja. Ja. Så det är ingen idé att sitta och vänta i investeringssparkonto. Utan vill man nyttja det här så är det ju att hoppa över till en KF. Det är samma skattesats. Ja. Så att i slutändan det spelar det inte så stor roll. Vill man gå på bolagsstämma, ja, då får man ju se till att behålla en aktie kvar minst i Precis. sitt investeringssparkonto. Precis. Och det kan väl säga att investeringssparkonto, där finns det ju, det finns ju regler som säger att du inte kan låna ut. Ah, så, är det typ. ja, så, att, så att ett investeringssparkonto, så som lagstiftningen kring det ser ut nu, kommer den här produkten inte att hamna i. Nej. Ehm, så, ja, vill man komma åt den här, då, då, då behöver man byta. Ja. Mm. Ja, det står nog inte högst upp på regeringens to-do-list att ändra <laughs> lagstiftningen på ISK. Nej, jag jag tror den. Inte. Gällande just denna funktionen? Nej, nej, det tror jag inte. Ja. Men det är lite kul. Vi har fått in en fråga faktiskt uh, på just det här aktielånprogrammet. Från ja. Trisse på Sharewill. Ja. Uh, vilka aktier är bäst att ha med i detta? Jag har aktier i andra depåer och flyttar över lite i Nordnet och undrar vilka aktier som ger mest mm. i programmet. Mm. Uh, och Sen skulle man då kunna tänka att det är ABB, Nordea, Billerud där det kanske är mer spekulation och blankare snarare än till exempel Investor, Lundberg med mera. Mm. Tänker jag rätt? Tycker ni? Frågetecken. Lite kul Trist att du är nyfiken på det. Jag gjorde faktiskt som så att jag tog fram, eller vi deklarerar faktiskt under på hemsidan mm. vilka som har varit de mest populära mm. utlånade aktierna. Ja. Och då är de sorterade uppifrån och ner. Under Q4 2018, ja. vilket i praktiken innebär december. Ja, precis. Så var det H&M, Saab, NCC, Ica. Lator, Billerud, Leovegas, Intrum, Munters och THQ Nordic. Just det. Så till att börja med att svara på Trisses fråga, vilka aktie som är bäst? Det har vi ingen aning om. Eh, och det kommer att skilja sig. Det här är otroligt viktigt att man förstår. Att det som kanske har en hög efterfrågan och därmed då... Det som har en hög efterfrågan och ett högt utbud kommer få en lägre ränta. Mm. Det som har en hög efterfrågan på att blanka med lågt utbud mm kommer få en högre ränta. Mm. Men om sen då kursen går ner och blankarna har fått rätt, mm. då kanske de inte vill blanka längre. Nej, precis. Så att den här räntesatsen, att bygga en portfölj med de aktier som skulle ge högst i det här aktielånprogrammet. Det är nog ganska vanskligt. Ja, men det blir ju... Ja, men det är, och det är, det är förmodligen de aktierna som vill blankas mest, vilket har då kanske sämst kurspotential i närtid. Ja. Så det är, ju, det är ju här som det också kan bli lite komplicerat, men ja. så när man tar sina investeringsbeslut så ska man ju göra det på samma premisser som man har gjort tidigare. Exakt. Men när man, liksom, när, man är, när man går mot marknaden då, ja. kan man väl säga, eller marknadens synpunkter eh, eller hur, hur marknaden ser på en viss aktie, ja, men då kommer ju det här förmodligen att kicka in. För det här är ju som sagt utbud och efterfrågan. Eh, och, och Det blir nästan som man kan tänka, det, det, det blir liksom någon slags liten försäkring i det hela. Mm. Jag, så här, jag, jag kan man säga så? så? Ja, men det kan man. Jag, jag förstår hur, hur du tänker. Ja. Jag, jag själv är bara så här, jag ska ju äga mina aktier på jättelång sikt. Jag, jag skiter i att köpa och sälja dem, Utan Jag tankar på lite nu när det faller. Ja. Uh, och, och sen så Om de lånas ut, så lånas de ut. Mm. Sen uh, Resonemanget här att det skulle vara mer spekulativa aktier som ABB, Nordea och Billerud än de här stora investmentbolagen. Mm. Kanske stämmer till viss mån. Men det var ju faktiskt Latour var ju med bland de mest utlånade. Ja. Men även så uh, Billerud. Ja. Uh, och så de har väl haft ganska okej... Okay. Ja, det är kursutveckling och uh. det är kanske därför då det finns ett ökat intresse uh. för blankningen. Precis. Uh, för ofta är det ju en sån här tanke av att marknaden överreagerar, uh. både positivt och negativt. Uh. Så när det har stuckit lite för mycket så tänker jag, kanske en del blankare. Det ska, eller det ska man också ha med sig, en del blankare har ju kanske en negativ syn på den här aktien. Eller kan de ha någon form av liksom, spread bet? Yes. En aktie har gått mycket bättre eller sämre än en annan och därmed innehar de två aktier mot varandra. Helt enkelt. Så de är inte kanske intresserade av att den här aktien ska ner utan snarare att sambandet mellan två precis. aktier ska minska. Precis, du gör en konstruktion på något sätt. och, ja. och Nu är jag så gammal Alex, så när jag ska dra sådana där exempel ja. då brukar jag säga, ja men ta Ericsson och Nokia. <laughs> Just det, jag är inte ja. säker på att folk dem längre. Nej, precis. Nej, jag tror inte det heller. Nej. Men det, men det kan vara en sån här, liksom Sandvik eller Atlas Copco. Ja. Och, uh, eller kan vara något svenskt bolag, en svensk bank mot en utländsk bank där det finns liksom en skillnad i sektorn ja. eller skillnad mellan marknaderna. Så vill man försöka, eller om man tror att det där ska täppas igen. Helt rätt. Uh, men uh, så Tipset är väl inte bygga en portfölj efter de som har varit mest utlånade utan uh, äg din vanliga portfölj. Och var ja. glad för en liten extra uh, pengen som trillar in kvartalsvis. Precis. Det är så precis. jag tänker i alla fall. Ja. Viktigast att man, att man tror på den aktien man köper långsiktigt. Ja. Eller på den tidshorisonten som man köper den på. Ja, ja. exakt. Mm. Sista avslutande grejen innan ja. vi ska gå in på lite mer aktiesnack. Men det är bara svenska aktier vi har än så länge. Just det. Förfogande för utlåning. Ja. Men vi kommer ju successivt att släppa på även andra marknader. Ja. Norden här först då. Norden ja. först och främst, eh, som, vi försöker, som vi håller på att pyssla med just, just nu. Då. Ja. Det tar lite tid och saker och ting ska bli rätt. Eh, jag har ingen exakt tid när vi släpper på det nu. Men, men... Nej, det är onödigt att lova också, men det ja. kommer. Och det är ju hela poängen, att vi vill ju att du gör det här så exakt. tillgängligt för det mesta. Ja. Uh, och, och Nu ska vi se till så att det här verkligen funkar ja. riktigt bra och jag vill att så många som möjligt ska veta om att den här möjligheten finns. Om man, om man vill och förstår liksom fördelen med att ja. faktiskt kunna ha den här extra featuren. Exakt. Mm. Ja, men Det är jättebra. Uh, men du Norden, uh, Martin, du yes. är ju... Uh, vi ska prata investeringar. Oh, no. Jag har ju grävt lite i din portfölj här. Har du gjort det? Som, uh, som du visar på uh. Och uh, jag är ju jädrigt nyfiken på vad du tänker kring Ratos. Ja, ja. ja du så är, är va? Ratos. det. har vi man, stort... man kan ju följa dig. Nordnet-Martin heter mm. du på Sharewill. Ja. Det, det tar emot att erkänna det här, men fan, du har haft ganska bra utveckling ja. senaste året. Ja. Jag jämförde din portfölj mot min. Ja. Min har ju gått som index, så den är ju liksom ner ungefär 4 procent. Ja. Du är upp nästan 15. Ja, upp 15 på och det här är ju på ett års sikt. Va? Ja, ja, exakt ett år, ett år rullande. Ja. Ja, det är, jag, jag är absolut nöjd med ja. det där, trots att jag liksom har gjort några klavertramp, eller vad man nu ska kalla det. Vilka då? Ja, nej, men alltså, jag. Du var inne och blankade man... Tesla ett tag, vill jag minnas. Ja, det var jag faktiskt också. Jag var inne och blankade Tesla. Jag gjorde, apropå att man ska inte göra saker man inte förstår. Och nu var det väl så att jag kanske förstod, men, men jag köpte fel produkt ja. som laddade om risk varje dag, tror jag nog. Ja, ah, Du köpte en bär med ganska hög hävstång. Ja, men exakt. Interest, ja. exakt. Uh, ja. Men den där behöver vi inte prata om. Nej. <här> men det spelar ingen roll, din utveckling har varit god ändå. <här> ja, men det har den absolut varit. Vad är storyn bakom Ratos? Ja, men dels så har jag faktiskt under året ja. tankat på lite investmentbolag, för jag tycker också det är ett bra sätt att, att sprida riskerna och det ja. är hyfsat stabilt och, och många bolag har rabatter. Men sen just Ratos, det har varit eh, liksom, tuff utveckling under många år. Ja, de har haft en extremt ja. tuff utveckling. Och någonstans så, så, Men börjat städa? De har börjat städa och jag eh, sen liksom så sitter man ju hemma på kammaren och funderar över hur mycket kommer Alltså, när kommer städjobbet vara färdigt? Eller När kommer vi att få se en bättre utveckling för deras portföljbolag? Ja, eh, ja det kan man ju undra, men jag tror väldigt mycket på Jonas som tillträder som vd, som tidigare var styrelseordförande. Just det. Eh, jag tror väldigt mycket på honom, och de gör om lite, eh, verkar det som. Mm. Eh, på på Ratos. De fick en ny CFO nu också, ja. eh, vet jag, eh, som, som kom in där. och... Eh, Ja, men de har lite intressanta eh, bolag som jag verkligen jag, jag, jag tror att de kommer till att göra, kunna göra en turnaround. Men ja. jag min min hemmasnickrade analys på det är ju också... Det, det, det som de har gjort jobbigt de, de sista åren är ju att de har ju sålt de här kassakorna. Liksom. Ja. Och Det är inte en helt optimal strategi. Men och det har ju också marknaden sedan straffat dem för. Ja. Så att förr eller senare hoppas man ju då att de har rensat ut det som inte funkar. Ja, men precis. Och kan vända skeppet. Ja, och de kommer göra det. Sen så, om jag har varit för tidigt ute här, ja, mm. då hoppas jag ju på att aktieutlåningsprogrammet kickar in här. Just det, så får du tillbaka lite <laughs> den vägen. Du får jag lite plåster på såren. Det är det fina här. Ja, ja, ja. ja. Nej, men men jag, är, så... jag gillar in med Investmentbolag. Jag ser att du har en Lator och Ja. Uh, bra, bra bas. Ja. det inte det... in mig så mycket på det. Jag är ganska köpt på investmentbolaget. Ja, jag vet. Det <laughs> uh, och... har betalt sig det Nej, senaste men året, men uh, skam den som ger sig. På uh, lång sikt är uh. det ju alltid en sund bas i portföljen. Uh. Ja. Men sen har jag väl... Uh, storytell storytell ja. Ja. Uh. Uh, är du själv användare av... Uh... men det är jag. Uh. Jag kör, ju, kör en hel del bil mellan... Uh, att en sommarstuga nere i Skåne. Just det. Så Då blir det lite bilåkande däremellan och då är ju Storytel fantastiskt bra att ha. Försöka samla hela familjen kring det här, men det är svårt att enas om samma typ ja, av innehåll. Ja, ja, men precis. precis. Jag kommer ofta på mina barn där bak med att sätta sig med och plötsligt ser man att de har hörlurar och, och lyssnar inte på boken som vi skulle göra. Och vad är det du lyssnar på då? <laughs> ja, men jag, gillar, jag gillar biografier, Aha. men också liksom lite lättsmälta deckare och, Aha, okay. och, och så här. Jag är egentligen allätare, men jag måste byta hela tiden. Det här med böcker, eller för den delen ljudböcker. Jag har svårt att lyssna på eller läsa två deckare i rad. Jag vill helst en deckare, mm. en historisk beskrivning ja. och sen kanske en biografi. Ja, ja. ja, men det är bra. Då ja. får man lite olika infallsvinklar. Om man bara ska återgå till storytell eller ja, streamingtjänster på ja. något sätt. det finns ju... Alltså, vi förändrar våra beteenden på hur vi konsumerar saker, saker och ting och hur vi konsumerar en historia. Ja. Eh, det ser vi ju, ändras ju med en ganska så snabb hastighet. Mm. Eh, och då tror jag att... Nu ger jag inga rekommendationer, på något sätt utan jag bara förklarar mitt eget ja, men eh, resonemang bakom. Nej, men jag, jag, jag tror att Storytel absolut har någonting utifrån... De digitaliserar någonting. Ja. Eh, och Det är ju en megatrend som är ganska ostoppbar. Eh, sen, bolaget som sådant tycker jag är intressant. Jag tycker de har en spännande strategi. Eh, nu var det länge sedan jag läste på om det, men jag har mig också... Uh, sett någonstans, eller om jag hörde... Jag tror han heter, jo, heter han Jonas också? Vet ja, det, då. Va? Ja. Jo, då. Jag tror jag såg eller läste någonting om honom. De, de, de... Thelander? Ja, kanske. Det, det är ja. Någonting till i alla fall. Mm. Nej, men han är ju superspännande också. Och, eh, jag menar, att titta på andra... Eh, de tittar på Indien, till ja. exempel. Eh, Ja. Men det är en skalbar modell. Det är en det är extremt skalbar modell. Otrolig kundnöjdhet. Ja. Helt rätt i tiden. Ja. Men det är också lönsamheten sen när tillväxten börjar avta. Det är det alla de här bolagen står inför. Alltså Spotify Precis. och liknande. Ja. Men det är den som alltid är så himla svår att bedöma ja. i det här. Då. Och vad, vad, vad är det som, alltså utifrån sig själv. För, Ja, men nu, om vi tittar på den där portföljen som jag har då, eh, känner jag... blir nästan lite... Förhör här. Förhör. Ja. Eh, var, varför gör men du på det här sättet? Jag vill också ha 15 procent av det. <laughs> ja, precis. Storytel, eh, ja, det är ett år sedan ungefär, men de var ju uppe på... Vad var de uppe i? 180 kronor? Eller jag ja. vet att jag hade ju dubbelt så mycket. fallit på rätt mycket. Ja, det har ju fallit på ganska så mycket, vilket ju antagligen har varit sunt, för att plötsligt så blir det en jäkla hos i, i aktien ja. som inte var rimlig. Det som är så svårt att göra som investerare, och jag tror inte jag är den enda som har svårt för det där, det är liksom att avgöra det där. Ja, men är det här rimligt eller inte? Mm. För jag blev ju... Egentligen borde jag ju... När jag, för jag hade ju 100 procent på några månader eller ett halvår eller någonting sånt där. Ja, men 100 procent på ett halvår? Det borde man tacka och säga. Det är ju bara tack ja. för kaffet och kliva av. Ja. Men nej då, då ligger man kvar i det där. Och jag tror att det är andra som, som, som känner igen sig i det där. Att man, ja. det, det är då greeden kommer in på något ja. sätt. att ja, men, aha, Jag var någonting på spåret, jag hade rätt. Men man, hade man kanske ägnat lite mer tid åt ja, men vad är det egentligen som har förändrats, vad är det som gör att de får dubbeltakt? Är det rimligt, så kanske man hade gjort någon liten annan bedömning. Och at the same time så tror jag verkligen på bolaget på längre sikt. Ja, för att jag, precis. Jag, det, är det, man så, det är så jädra svårt det där att tajma. Ja. Uh, det är så sjukt lätt i efterhand att se de där spekulationsvågorna. Ja. Men fan när man är i det. Mm. Man, man blir så fartblind. Ja. Det är ganska fascinerande varje gång man råkar ut för det. Ja. Men uh, du har ju inte gjort fel i sak i och med att du tror på dem på lång sikt. Precis. Så är det ju fortfarande en, en bra liksom, investering. Ja. Ja. Men uh, Spotify är ju likadant också. De var väl uppe i 180 dollar ja. eller någonting sånt. där. Och jag köpte de första dagen. Jag tyckte det var superspännande när de äh, lanserades. Och, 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 ja. Sen är de ner, men jag tror på dem på lång sikt också. Det är, finns en massa äh, olika typer av hinder och det finns stora utmanare på den där marknaden också, naturligtvis. Men deras produkt bedömer jag som väldigt bra. Ja. Och, vem är jag att bedöma det egentligen? Men någonstans så finns det också i min filosofi när jag investerar att ja men jag ska ju gilla grejerna. Och ja. Vi har ju ett annat kärt innehav som jag inte har på denna depån. Men jag har ju berättat det och det är nästan knappt jag kan outa det här i Sparpodden hur det gick till när jag köpte Husqvarna. Ja, just det. Men varför har du dem inte här i? Ja, det, det, det är ju en bra, det är en bra fråga. Eh, jag har dem i en annan depå. Ja, jag, okay. måste, jag, jag får skärpa mig. Jag får nog ja. byta. Ja. Jag byter. Jag gör det. Ja, jag köper ja, det in bra. de här istället. De mina, jag de jag Jag gillar ändå det här att det finns en koppling till bolaget. Man använder produkten, man är själv kunden och förstår det. Ja. Sen så får man inte förblinda sig heller. För att en del bolag är inte nödvändigtvis lösensamma för att jag använder det. Men, precis. Ja, men det hjälper ju ändå i min analys att förstå bolaget och förstå produkten. Ja. tjänsten men Eriksson vet jag ju också, där gjorde du ju en ganska bra trade. Ja, det gjorde jag. På tal om det här med marknadsöverdrift. Ja. men precis. När marknadsöverdrift, då, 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 det är lättare, och det har jag använt ett par gånger eh, som man ser i portföljen un, under året. Att ja. Jag har en tro, som under mina 20 eller 22 år i finansbranschen, så, Alltså Marknaden överreagerar ja. ofta, mm. väldigt ofta. Både uppåt och ner. Både uppåt och neråt. Ja. Då, ja, då har vi Storytel-toppen. Liksom. Men Ericsson tyckte jag kändes väldigt väldigt pressad. Eh, och Jag kände att på de här nivåerna är det rimligt att faktiskt gå in igen. Och Där hade jag rätt. Vilket var jättespännande. Ja, jag är väl uppe en 40 procent tror jag, eller något sånt här senaste ja. året. 30-40 kanske. Och jag har, vad har jag, 56 procent ja. plus. Ja. Det är ju helt okej. Okay. Ja, det får man ändå säga. Ja. Men sen så gjorde jag ju... Alltså Danske Bank har jag ju inte fått någon utveckling på, med den strategin. På tal om överreaktion också. Det är ju det som är haken. Ibland så... Så lyckas den. Ja, eller så var det inte en överreaktion, eller så är den alldeles fördröjd. Danske bank det är ju då liksom att marknaden överreagerade kring hela den här penningtvättshärvan. Ja, ja men precis. Eh, det är ju liksom Danmarks största bank. Att det skulle gå under, det ja, är ju liksom helt osannolikt. Ja, det, det, det känns... Det, det är ja. ganska långsökt att liksom danska staten skulle tillåta att de, att de ja. går omkull. Eh, det, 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 det tror jag inte på. Och Liksom det, är en, det är en systemkritisk bank. Ja. Eh, sen måste de få sota för liksom penningtvättsskandaler och sådär, precis ja. så som det ska vara. Eh, men eh, också extremt nedpressad utifrån mm. Alltså de har en lönsamhet ja. eh, som är helt okej. Okay och Nere på de priserna som är nu så, Men Det är ja, väl just nu den, är den här ju... osäkerheten kring vad slutnotan landar på ja, och, och följd. Följden av det. Ja. Men det där är ju någonting man kan ta fasta på som investerare. Den här förståelsen av att marknaden ibland överreagerar i lite olika riktningar. Ja. Och Jag tror att vi kommer få se en hel del mer av det här. Dels på grund av att marknaden överreagerar på en känsla, men också att vi har de här indexflödena. Mm. Vi kan ha pratat om det lite tidigare i podden. Men just det här att vi har fått se stora indexflöden under många år. Mm. Många som äger indexfonder eller indexliknande produkter mm. och när det sen då kanske går ner att man säljer av i panik och det får också indexprodukterna då sälja av olika innehav för att det finns ett säljtryck. Ja. Uh, och när någonting försvinner ifrån det fundamentala värdet, är det mm. då det uppstår en potentiell liksom, köpkandidat. Precis. Så att, Jag tror att man får nog se lite mer sånt, om ja. det fortsätter lite mer så här bitter kursutveckling som vi såg börshösten 2018. Ja. Men du, du har ju många ja. sådana där, det är ju sånt, alltså just indexresonemanget och ja. de som måste investera enligt index. Har du ju, ibland så är det ju de här, blir ju marknaden konstig, typ att ett, ja men ett, bolag, ett mindre bolag som plötsligt byter lista. Ja, men eller plötsligt, som byter lista där för att omsättningen har varit på ett visst sätt. eller sådär. Så kommer du in på säg, OMX30 eller ja. någonting annat. Och då, då betyder det ju att du har flera fonder som följer OMX30, eller vilket index det nu än är. som kommer den en ny spelare in på det indexet. ja men Då måste de ju köpa på det där bolaget. och Då får du ju... Har du en, och en rättvis prissättning i den här aktien? Ja, Kanske inte, eller det, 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 det är värt att kolla, kolla efter i alla fall. Ja. och Sånt precis sker också, listbyten. Ja. Uh, ofta från de här mindre spotlight upp till Stockholmsbörsen det. sker det ju också, den här att just fler fondförvaltare får mandatet. Ja. Men, äh, men, så, äh, när du besiktar min portfölj nu då, Alex. Det är ju ändå du som är ja. vad? Uh... Jag skulle säga spontant, bra riskspridning. Ja. Äh, bra, ett gäng olika. Åtta, nio olika case. Mm. Investmentbolag. Lite mm. olika branscher. Mm. Även lite utländska innehav. Mm. Fan, det här är textbok riskspridning. Är det så? Ja, det skulle jag nog säga. Bra jobbat Martin! Ja. Uh, och Vi ser ju att avkastningen har ju varit därefter. Ja. Fan, det finns mycket jag kan lära av dig. <laughs> ja. Ja, men det, är, uh, ja, men det är alltid spännande. Det är det som är kul med Sharewill. Att se vad andra har och Exakt. försöka förstå. Det är super. Alltså, jag älskar Sharewill. Uh, det, det är kul att, uh, ja, men både utifrån det finns folk där som ja, man har ingen aning om vilka de är egentligen, det spelar ingen roll, men man kan bli inspirerad av att liksom, de har en viss aktie. Man går in där och kollar, jaha, de har de här aktierna också, så börjar man undersöka lite mer. Sen har jag också de här rakt av när man har kompisar, typ som ja. dig Alex, eller någon annan. Och man, Så får en pling då att du har köpt eller du har sålt eller vad det nu är för någonting. Och då blir man, jaha, varför, varför gjorde du det? Eller ja, men Då får man igång Sitt idé, eget idégenererande. Ja, verkligen. Den här Camus, det är en, en rip-off av en uh, I kompis ah, som, okay. jobbar i, uh, som jobbar i läkemedelsbranschen. Ja. Ja. Sen hade han ju väldigt fel då. <laughs> ja, än så länge har varit varit ganska tuff utveckling. Ja, Men det är det. Den här, uh, Jag vill minnas att det är någonting med opiater, uh, försöker komma ifrån. Ja. Uh, du, du bara kör en... Uh, Ja, nej, jag, jag kan i princip ingenting. Jag köpte först, läste sen. Så kan ja. man väl säga. Men, nej, Det verkar vara ett spännande, spännande ja. bolag. De fick väl inte igenom exakt det de ville i, i, med marknadsföringstillstånd. Ja, I USA vill jag minnas att det är någonting. Ja. Uh, det är ju det som är det fina med Shareville. Man får inspiration, men det fina är också att man uh, börjar läsa på. Och, och så. Det är i alla fall mitt tips till lyssnarna. Fatta sina, <laughs> uh, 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 sina egna beslut. Ja, verkligen verkligen fatta sina egna beslut. Vi är båda partiska. Shareville ligger ju på Nordnet, men uh, fan, vi, vi tycker att det är jävligt bra. Ja. Uh, det, är en, det är en kul plattform att verka på. Och framförallt det här med att man måste vässa sig själv. Ja uh, Folk ser ju vad man köper och Ja, säljer. jag vet. Jag blir lite nervös här nu. Ja. <laughs> nu kommer... Men du kommer bli en bättre investerare. Ja, jag tror att det också. Dig själv. Ja. Och jag tror att det är det medskicket vi ska ha till er lyssnare. Bli en bättre investerare. Vässa dig själv. Blev lite aktiesnack. Blev lite aktielånprogram. Och jag kan säga som så här till er lyssnare. Nästa vecka så kommer det vara en riktigt, riktigt spännande medverkan här i podden. Jag tror inte jag ska säga allt för mycket, men jag säger som så här. Håll utkik. Eh, ni kommer i och för sig inte missa det, men håll utkik. För det kommer hända väldigt mycket trevligt. Ja, nu blir jag nyfiken också. Vet jag någonting om det? Jag skulle tro det. Ah, Okej, okay. då, då Då ska jag inte spoila någonting genom att promota någonting. Nej, nej, nej det kommer du inte göra. Nej. Utan Du vet mycket väl och uh, ni kommer bli varse också. Rack Martin. Det är riktigt bra. Martin, stort tack för att du var medverka. Kul att vara här. Ja. Och tack till er som har lyssnat i vanlig ordning. Och sen en liten uppmaning till er. Har ni frågor? Uh, nu har det varit ett gäng poddar utan frågor och jag vet att det har dykt upp en del. Jag ska bli lite bättre och svara på frågor framöver. Så ställ dem gärna under hashtag Sparpodden på Twitter eller på Shareville i hashtag Sparpodden gruppen. Så plockar vi upp dem framöver. Yes, tack! Lycka till med investeringarna så hörs vi igen nästa vecka. Tack Alex!